Klart. Ett. Två. Kör. Snabbast från start 5 Maraton. 5 Maraton där bakom 2 Crazy Love AF. Vi har där i andra 3 Vikens Hotshot. Där bakom i andra 4 Duchess of Wishes, 10 Global Limousine just nu som 3 i andra spår. Invändigt som 3 ett Lemon Drop Kid. Bit ner 4 ytter 11 Hunter Brodde som i sin rygg har 12 Ladies Man. När vi alldeles strax kommer upp till 500 meters passeringen. Med 5 Maraton i täten har vi travat 500 meter på 1:17,9. Bit ner i fältet som 4 på inner 9 Ladies Photo, 50 inner 8 Baloo Nalan. Avslutar det gör 13 Tjacke Gold. 5 Maraton före 2 Crazy Love AF som första häst i andra spår, 3 Vikens Hotshot har i sin rygg 4 Duchess of Wishes. Där som 3 i andra spår 10 Global Limousine, 3 inner 1 Lemon Drop Kid. Stöter från kön, det gör nu 13 Tjacke Gold. Ledande 5 Maraton travar kilometern på 1:17,9, då är god på gång med 10 Global Limousine. Landar strax utvändigt ledande 5 Maraton här med 1500 meter till mål. Nere i kön återigen då 13 Tjacke Gold. Då har 10 Global Limousine platsen som första häst i andra spår. Vi har 2 Crazy Love AF i rygg på ledaren där som 2 i andra spår och 3 Vikens Hotshot. 3 ytter 4 Duchess of Wishes, där invändigt 1 Lemon Drop Kid, 9 Ladies Photo. 4 ytter 11 Hunter Brodde har i sin rygg 12 Ladies Man. Avslutar gör 8 Baloo Nalan, 13 Tjacke Gold. Falsta golfklubbslopp, V5 avdelning 2, lopp 5, har nu kilometern till mål. Där framme täten 5 Maraton, 10 Global Limousine. Stöter från kön, det gör 4 Duchess of Wishes. Med Dennis rygg 11 Hunter Brodde, 12 Ladies Man. 800 meter till mål, 5 Maraton, alltjämt med halva längden till utvändige 10 Global Limousine. Där i andra nu 1 Lemon Drop Kid via tredje 4 Duchess of Wishes. Ledande 5 Maraton öppnade de 2 varven på 16,8. Då övertar 10 Global Limousine. Skaffar sig genast längder till de övriga. Galoppen bit ner 2 Crazy Love AF. Klar ledning för 10 Global Limousine. Långt ner till andra hästen 1 Lemon Drop Kid. I vida spår försöker bland annat 12 Ladies Man, men det är en överlägsen ledning här utgången av slutsvängen för 10 Global Limousine. En bit ner mellan hästar 9 Ladies Photo, överlägsen här vid upploppets början 10 Global Limousine. Har fortsatt några längder till 1 Lemon Drop Kid, 9 Ladies Photo, 10 Global Limousine. 9 Ladies Photo närmar sig, men invändigt 10 Global Limousine. Diskvalificerade hästar